det här första advent igen. Det var inte länge sedan det var. Jag tänkte att jag skulle tända. Ja, det går fort nu för tiden. Och det är så gott att vara slippa den där adventskalendern. Julkalendern. Det kan du inte märka. Skillnaden är att julkalendern bara först december och adventskalendern bara först advent. Så är det valt alla år. Det är bara i, det här är det som det är där råkar sammanfalla. För det är först advent. Ja, vad får då allting ifrån? Men det är en skrivna till att julkalendern håller på ändå till och med julen börjar på jullagen alltså. Ja, det ger den. Ja. Åh. Jag har gjort det i alla fall, men i år ska vi inte ha något. Nej, i år, det är gott att slippa. Ja. Det var roligt, men det var lite... Förlåt, men det tog tid i stallet. Skulle ni ha någon påtår här, eller? Ja, fem droppar. Ja. Knappt, alltså, droppar. Så, du, lite. Hörde jag någonting om adventskalendern? Ja, det var hela julkalendern, då ska jag inte så sprit i millimeter. Ett adventsljus, tända jag. Kan det heta adventsljus? Ja, det stämmer bra det. Vad var det nog ni ser om adventskalendern? Vi skulle inte ha någon i år. Ja, det är även Airtrowday. Jaså? Ja, vad tror ni att det är då? Ja, det har den enda fotografering för fåglar. Ja, men då, nu har jag väntat på danssidan, förstår jag. Ja. Jo. Så nu är ni Leibniz. Precis. Va? Jo, jo. Så det julkalendern hajar igång. Va? Och det har man uppfostrat slikt. Ja, vi måste ha någonting. Jag tycker det är lite roligt, det tycker jag det. Och jag vet precis vad jag vill ha. Jag tänker mig någon kultur. Det är så, tråkigt. Kultur tråkigt. Det är så roligt med gotländsk kultur. Du säger det finns inte mycket tidningar nu. Vi behöver hjälp till att sprida den gotländska kulturen. Det har varit någon roligare kultur. Gotlandsrike. Ja, okej. Okay. Gotlandsrike. Det är kultur det också. Men skildringen av naturen som en del sångare ger så vackert. Ja, ska vi ta? Då måste vi sätta igång här då. Bra, du vill ha kultur du med. Ja, har vi några folk som vi känner till då som inte är Nykvasne som ställer upp? Inte någon Nykvasne alls. Du ser vad det har gått bra för. Ja, det är sant det. Ja, nej. Ska vi gynna? Ja, då får vi sätta igång då. Så får vi gynna.